Ja, här sitter bargossen den 27 oktober. Jag sitter och gottar mig i den 27-28 gradiga solskenet. Man kan inte ha det så mycket bättre. Vattnet är väl sådär 22-23 grader. Och trots efter veckans regn. Man har ju mycket att göra. För man sitter ju och tittar på alla badrullarna. Och här har vi en badrull som inte vill vara med på bild. Försöka med den här badbruden om hon kan vara med på bild. Ja, jag får vara med på bild. Och här har vi också lite badfolk. Vi kan väl bada här ganska skönt en 2-3 veckor till framöver. Ja, ni som tittar på filmen kan väl vara lite avundsjuka i alla fall.